Späckade scheman och tidsbrist gör att matlagningen ofta känns som ett stressmoment i vardagen. Med Crockpot kan du lägga tid på annat utan att kompromissa med god hemlagad mat. I Crockpot-familjen finns slow cookers, multicookers och elektriska tryckkokare. Och med en minimal insats lagar du mat både snabbt och långsamt. Förenkla vardagen och låt Crockpot laga din mat för veckans alla tillfällen. Hitta recept och inspiration på crockpot.se.